Man spelar lite förberedande. Det är det, det är inget. Det här kanske är orepat. Men en underbar kväll, vilket ja, fantastiskt. Tack för att ni kom! Tack för att ni kom! Fantastiskt. Tusen tack, jätteroligt. Nu är Henke här på plats. Äntligen har vi också en liten roliga grej att vi har faktiskt haft två Petter Sandström på scen. Vi har haft Petter Sandström hela kvällen, gitarristen, basisten, men nu är det två. Nu är det Sandströms orkester som avslutar. Precis. Vi behöver bara en trummis som heter Petter Sandström som ett band. All right. Kvällen sista låt. Gone. Hey baby,
Tack för oss!